ganska sent igår kväll och varit ute på turné. Det kändes bra att komma hem så här lite lagom till julen. Döm om min förvåning då när jag tände och fick se hur någon iskallt vält vår gran och tagit julgransfoten med. Vem har snott vår julgransfot? Jag bara undrar vem som har gjort att dagen före doppardagen inte blir så som vi har trott. Vem har snott vår julgransfot? Vad ska stoppa granens rot om den inte kommer fram? Vem har snott vår julgransfot? Så står man nu helt mållös och undrar hur allting ska gå. Hur ska jag få granfan att stå och julgransstjärnan på? Men så slog det mig en tanke. Visst har jag gaffatejp på band? Så nu sitter vi här med vår gran på sned och sjunger med i bjällerklang. Vem har snott vår julgransfot? Jag bara undrar vem som har gjort att dagen före doppardagen inte blir så som vi har trott. Vem har snott vår julgransfot? Var ska jag stoppa granens rot om den inte kommer fram? Vem har snott vår julgransfot? Vem har snott vår julgransfot? Jag bara undrar vem som har gjort att dagen före doppardagen inte blir så som vi har trott. Vem har snott vår julgransfot? Och ska stoppa granens rot om den inte kommer fram? Vem har snott vår julgransfot om den inte kommer fram? Vem har snott vår julgransfot om den inte kommer fram? Vem har snott vår julgransfot?